Då ska jag beräkna kostnaden om y är lika med 3 och z är lika med 7. Alltså, jag köper tre stycken ananaser och jag köper sju stycken äpplen. Och då kan jag använda det här uttrycket som jag hade i den tidigare uppgiften. Och så ersätter jag y med 3 så får jag 28 multiplicerat med 3, adderat med 4 multiplicerat med 7. Och så tar jag fram min räknare och i det här fallet så har jag en Casio FX82. Så jag skriver 28 gånger 3 plus 4 gånger 7 och så trycker jag lika med och då får jag att det kostar 112 kronor. Så där så svar. Kostnaden är 112 kronor.